Det finns ju folk som kommer från länder där de aldrig har haft ett vanligt jobb, som vi räknar som vanligt jobb. Att komma till Sverige och förstå att ja, man går upp och är på jobbet klockan 8. Och man har lunch klockan 12 till 1 och sen så jobbar man till 4. Det finns ju de som har jobbat med att valla fåren. De kommer från Afghanistan, Irak och Somalia. Kvinnor med otroliga, ibland ohyggliga livsöden i bagaget. Några har aldrig gått till skolan, knappt hållit i en penna, än mindre läst en bok. Att svara på frågan vad man heter går bra, men sen... Salwa, från Irak, arabiska... Det är svårt med svenskan. Ja. De här kvinnorna kom ju då vara analfabeter. De hade gått i burka hela sitt liv och många kom ensamma med sina barn. Och vi började ju väldigt lite alltså lära sig vad man heter. Personnumret. Alltså personnummer är ju inte viktigt. Många visste inte när de var födda. Och adressen. Hon arbetar som sjuksköterska. En gång till. Oh. Sjuksköterska. Bra. Elin är 20. Det här är så långt som Shukri Sadik från Somalia nått efter 2 år i Sverige. Hon har lärt sig läsa och skriva hjälpligt. Elin är 25 år. Däremot är hon beroende av ekonomiskt stöd för att försörja sig. Som arbetsmarknaden ser ut är det svårt att få jobb. Hon har sökt och sökt jobb. Ja, en städer. Städer. Och han heter.